Den här parken flyttas upp på taken, in runt och mellan 23 000 kvadratmeter moderna kontor och 52 000 kvadratmeter nya bostäder. Vi skapar ett nytt landmärke längs Solnavägen. Vägen förvandlas från motortrafikled till en inbjudande sömlös fortsättning av Stockholms växande innerstad. Nya Hagalund ligger två stopp med tunnelbanan från Odenplan i Stockholms hjärta och ett stopp från Nya Arenastaden i Solna. Ingången till den nya tunnelbanestationen Hagalund blir centrum och mötesplats för boende runt omkring och de som jobbar i de nya kontoren. Butiker, restauranger, kaféer, träningsanläggning och en ny förskola gör platsen levande. Exteriören på kontoren är parklik med gröna tak och takterrasser. Växthusliknande glasprismor ger modern prägel med vinterträdgårdar för parkkänsla året om. Hållbar energi fångas via solceller på taken. De nya bostäderna har innerstadsfördelar med närhet till stadsliv såväl som trygg kranskommunskänsla. Inflyttning sker från 2024 och framåt. Veidekke Bostad i samarbete med Solna stad.